Här då. Kom. Ja, hej hej. Kompisar, ska jag lite videosfira. Får jag till mitt paket jag har varit hämtat. Först nära postnordgrejer jag får hämta på Ica Nura. Jag är inte helt säker på det, men jag tror det mesta är... Jag tror det mesta är... småfar. Jag är lite vänlig grej och lite... Vad heter det? Lite osäker på det, men... Vi öppnar in i taget. Ja, gör det. Den är så rolig ut, du. Så ut som det är någon medicin eller något annat man får till. Det är tankrönt, kanske. Spännande att se vad det är för något. Vad är det? Sjöfisken tror jag någonting annat har gjort någon gång. Inte vad det är för något. Ja, då är det... Det är ju då. Fredagen 29 december. Det är julafton 2 dagar. Eller vad säger jag? Rör i tid. Nyårsafton menar jag. Panting är ju sån salva. Ja. Jag vet inte vad man tar om man har det hemma ju. Om man ska ha sin paket då. Det är vad jag säger. Så fel. Jag menar. Om 2 dagar är nyårsafton. Om 3 dagar sitter vi här 2024. Så vet du vad som blir 2024 års första unboxing-video. Ja, det blir spännande. Okej, vad är det som är spännande? Köst med pappersbitar. Nej, det är inte allt. En pappersbit eller vad? Vad var det jobbigt då? Ha! En smurf som ligger på magen eller vad han gör eller vad han gör. Eller vad han gör. Jag vet inte om jag fattar sånt på han. Han har några hål i händerna. Jag vet inte, lite smurf som... Anton ligger han ner och så flyger han i luften. Han ligger nu ner med en halsduk. Jag vet inte, han kanske ska ligga på en kälke kanske. Jag vet inte, jag är så dålig. Ja. Ni som bättre på det kan ju kommentera videon nu. Så vi nästa. Det ser ut som en cigarettask eller spelkort. Vi ser vad det är för något. Vad är det för något? Ja. Nej, det var inte alls. Det var ögonbrynsfärg. Jag har sånt inte själv att köpa ibland. Jag måste ta vad man har. DPN ögonbrynsfärg. Vad roligt ju. Vad ser det för något? Det var en smurf där också ju. Det är en smurf där också. Ja, det måste vara smurf för att jag får till med alla Star Wars-figurerna. Vad ser vi lite för något då? Det är en smurf till. Det är han som går och bär på någonting. Jag tror han ska bära på en vagn. Jag tror jag har han innan. Jaja. Skitsamma, jag ska göra det med en småfan dag. Jag tror jag har någon typ av ingången. Yes, tar vi nästa. Jag har ett paket till. Stort jävla paket. Ja. Det är knasigt om att det verkar som Tradera-paket. Och slutaläget låda. Man får hämta alla dem på sina sådana, vad heter det? Utgångsställen. Här är det sådana astronixer. Jag tror jag har någon av dem innan, men de var fräcka. Jag fick alla 50 kronor plus frakt, och jag tyckte de var jävligt coola. Om jag har förstått rätt så de västtyska tillverkade 1975, alltså innan jag är född. Coola var Astronixor. Nej, de är jättekula. Han åker någon bobsled och släde åker han. Skithäftiga de ju. Och där är en som har... Precis som ska hålla honom till handen, spjut och sån. Han har ju tappat sitt spjut, sån en sköld där. Nej, men coola, Astronixor. Ni får googla vad det är för något. De är coola, det är slags morfar utomjordingar. Och han får något i handen. Ficklampa eller vad han har. Jag tycker de är coola. Kanske lite tom blick av dem. Och då är en baby som har en... Tror jag. Jag vet inte. Nej, det har inte alls en boxhandskar. Vad finns som baby som har en boxhandskar? Jag tycker de är coola som Nixon. Jag vet inte hur många svarta finns. Jag ska försöka få att komma andra också. Det finns röda och gröna någon färg till. Japp. Yep. Yes. Kul, kul, kul. Här kolla, det är riktigt gamla frimärken. Det är de där Lena Philip som gör Williams, drottningen och sådana fåglar. Det går ju att använda hur gamla frimärken, de frimärken tror jag är från 1991, jag vet inte hur gamla drottningen. Ja, det finns ju en till i den här serien med Roxette, jag var Roxette, Lena Philipsson och Jerry Williams. Och så är drottning Silvia och där är en fågel, kompisarna med. Ja. Det är uppifrån Kristinehamn, det är ju Värmland. Det är de ju kaggutsvänga, jag tror gamla popbandet, indie-popbandet, jumper var det från någon som ville bli miljonär och allt och lag. Vi ska veta att det är spännande grejer, det är ju småpar det också. Jag tror först det var, jag vet inte lite grejer, lite annat, jag tror det var en tidningar, det ser ut som man kan ha lite tidningar i. Ja, från, vad sa vi?
Räknas din hand nu. Nu kör vi. Han använder en sekund gamla kuvert han använder taget. Ja, han har lagt en små förvarie. Små från står lyser. Det är det ni skulle ha reda på. Han som lyser noterna. Står där fix och fuxig på den. Så är den värd flera hundra. Och så en reklamsmål så fix och fuxig smål. Men jag vet om rövbröderna. Om ni hittar en som står fix och fuxig på. Så är den rätt så värdefull. Om där står det på den. De har inte betalt mycket för de här småfarna. Några tio fick. Jag har några till jag har lagt ut och traderat. Men jag hoppas på att jag får hem buden. Jag vet inte om jag har den här redan. Han med vit. Jag tror jag har den vita paketen. Det fanns en med gul paketen har jag. Jag vet inte om jag har den innan. Nej, skitsamma. Det verkar vara en kille och tjej som driver någon second hand affär. De sålde allt möjliga grejer. Jag tog alla deras småfar de hade. En kille och tjej som driver någon second hand affär. De driver och säljer allt möjligt skräp. Jag ser plocka alla deras småfar. Jag har en till skidåkarna. Skithäftig, jag har en innan. Jag tror det är sån där skidorna och stavarna kan ramla på. Den är häftig ju, jag vet några gamla med ju. De originalen är ju från 70-80-talet som är de västtyska, vad heter de? Bully, heter de, eller bolaget som gjorde dem. Som hade licens från, vad heter de? Peo, han belgar. Här är jag visitkort. Han kan läsa i visitkort, jag är second hand, jag tror det är second hand. Jag kan läsa vad jag står på den, men jag får ta glasögon på mig. Här visitkort, du ser vad står på det. Tack för affären, är du inte nörd här av dig? info.anders@telia.com. Okej, okay. Han har tror han driver någon stycken andra affärer. Ja, men det är kul ju. Kul med visitkort. Ja, jag sparar det visitkortet. Nu kör vi nästa. Ja, okej. Okay. Jag kommer inte ihåg hur många jag köpte av honom. Yxan, jag vet inte om jag har den innan. Det finns ju någonting med en yxa, jag vet inte om jag har den. Jag vet inte faktiskt om jag har den. Jag har en till. Så ut som man ute på tur. Går på fjället. Ja, vad häftig. Vad som är en sista här. Han var likadan, han slickar magen. Det här tycker jag är så lite fjällar. Strunt samma, kan man hylla. Jag ska försöka, nej det är nu samma. Jag ska försöka bygga en hylla till. Så då var det. Då tar vi den andra grejer. Vi tar, vad det är allt nu? Nu ser vi. Det är bara helt nog på en fin. Japp, nu kör vi nästa grej. Som är kanske inte lika roligt. Den tar vi. Det är lite gamla ungdomsböcker. Några B. Wahlströms ungdomsböcker, ni kommer ihåg de gamla. Allt de hette, jag kommer inte ihåg om det var de som hette Fem i knipa eller vad. Och så fanns det andra cirkusmuseet, allt de hette. Det var de som var Flash Gordon-böckerna ju. Det är ifrån Västra Frölunda. Det är ju utanför, det är väl en sån på Göteborg tror jag. Eller det är väl till och med Göteborg väl. Jo det är klart det är Göteborg, det är ju ett område i Göteborg. Det är väl en ort så. Jag vet inte, det är väl någon postort eller område. Det är ju där ishockeylaget ligger. Jag är så dålig på Göteborg. Jag är så dålig på Göteborg. Jag har inte varit så mycket i Göteborg. Jag har varit mest i Stockholm och de större städerna. Jag tror det är ju ett område. Det är väl där Frölunda Borg de ligger. Man tar vad man har. Det vet jag ju. Ha! Kolla vad roligt. Det kan jag använda när jag slänger sig upp på nästa gång. Matavtal. Göteborg stad. Det var ju roligt va? Göteborg stad. Kan jag slänga soporna här nere i Malmö ju. Det var roligt. Då kör vi. Det är sådana gamla B. Wahlströms böcker. Verkar ju jävligt gamla ju. Jag fick dem för en krona styck så enda jag betalade för fan. Frakten. Hon tjejen köpte dem. Hon hade även en jäkla massa svenska hemdatornytt. Men de blev avbjuden på. Jag la startet på alla dem också. De fick allihopa. Så jätte. Invasion för rymden var häftig ju. Någon sån science fiction roman såg jättegammal ut. Tror det är de B. Wahlströms. Ja. Han som har köpt den här boken som han skrev med skrivmaskin, Kenneth Mannerström, den 31/1961, tänk vad kul va? Han skrev sig den här med skrivmaskinen. Den är från 1958, jävlar. 1958, den boken från, så den är alltså, 65 år gammal när boken jag köpte Tradera. Det måste vara äldsta jag köpt, den går 3,75 nu, jag fick den billiga, jag fick den för en krona. Fan, häftiga de är, men härliga ju. Rex i världsrymden. Härligt omslag va? Det skulle se ut som någon gammal B-science fiction på någon gammal VHS och sånt.
skithäftiga ju. Ren gula är de också. 1954 är boken från, så den är gammalt. Här är lite nyare, de här känner jag när jag var liten. Nej, de kommer ihåg de här. De fick jag när jag var liten, kommer ihåg present och sånt. Jag tänkte bara samla upp lite sådana här, de är Wollstonesböcker. Ja, 1970, jag tror det var 80-talet, 1970 ifrån. Det är de jag känner igen. Jag hade jag när jag var liten, kommer ihåg och fick de här i present och köpte när jag var liten. Den är tryckt i Falun 1970. Ja, detta är nu 80-talet. Den kommer jag att läsa i skolan. Häxan från Mongo. Mongo. Den var ju härlig. Och det var så 80-talet. Jag ser hur gammal den är. Ja, det måste 80-talet. Det ser väldigt 80-talet ut. Jag ser hur gammal den är. Ja, med en bivåren med Löv i Falun. Vad fan gammal kan den vara? Nej, jag vet inte. Jag kan inte hitta hur gammal den är. Ja, just det. 1982, ja, ja, det var ju 1982 den tyckte den så väldigt ut. Nej, ja, det är 5 på 20-jakt. 25 är 5. 5 på 20-jakt, den är lite större den. Ja, det var väl mitt lilla dagens unboxing-video. Hoppas ni tyckte det var kul. 91 är den från, jag tänkte att det var lite nyare. Ja, vi tittar i närbilden så grannar så att jag fick hem. Vi börjar med böckerna. Blixtgården, häxan för många. Jag tycker om coola. A och B, Wollstones ungdomsböcker, de fräcka. Tejfartsmuseet, och kul är inte den då? Den här var ju, de här, den var ju skithäftiga, de här ju. Riktigt sån 50-tals, vad de tycker framtiden ska se ut som. Så ut som en rymdvars som jag hälsar på i antikens Grekland. Invasion från rymden, väldigt, väldigt gammal science fiction. Fem på ljudväg, tjuvjakt, skithäftiga, kan ha någon till, jag vet inte. Och så är småfarna, jag börjar med Astronixerna, min roligaste. Väldigt många finns i den serien, de här svartgråa. Ja, då är det för Astronixerna. De. Jag vet inte, Not och sångsmorfen. Han som flyger, han som kastar fram på magen eller i snön. Två stycken räcker det ju. Vad ska jag säga, vandringsmorfen. Paketsmorfen finns väl, jag tror hålen är redan. Yxsmorfen. Och skidåkarsmorfen. Och så han som drar på någon kärralla av dig. Japp. Det var dagens lilla unboxing-video. Det var troligen årets sista unboxing-video. Får vi se hur det slutar sig med vilket som blir 2024 första unboxing-video. Det blir ju någonting. Jag har till exempel lite grejer från Teamuska på ingången. Ja, i fall så gott så ses vi nästa år blir det väl. Ha det gott, hej då.